Ersboda in the Umeå, som det heter så vackert. Vi heter Kindbergs, vi är glada och härliga och fertila och lyckliga. Men vi är lite halvolyckliga också, för det är nämligen den här herrens sista spelning efter 8 år. Jag tycker vi börjar med att ge honom en stor applåd. Han heter Ola! Tackar. Vi hade en liten snyftkväll igår i bussen och vi åt jordnötter. Det var gott. Känner man av idag att det var mycket jordnötter. Vi ska börja med en låt som heter Nu vaknar alla känslor upp igen. Och det är herrarna som ljuder upp. Är du med, Henke? Det var länge sedan jag dansade. Hej på dig. Någonting har hänt, detta har jag känt. Allting vaknar upp igen. Ända sen vi såg varandra första gången. Jag märkte bakom dig, nu kan jag förstå. Allt som är till väntan var förstå. Du fick mig att känna så. Vi vaknar alla känslor igen. Vi vaknar tiden det var länge sen. Jag blir en annan man när jag ser på dig. Ingen kan som du ge mig svaret nu på de frågor som jag har. Alla pusselbitar faller på sitt rätta ställe. Vaknar